Hej och välkomna till ytterligare en omgång av Elitserien i Speedway. Och idag så har vi allt annat än bra väder. Det är faktiskt första gången vi har drabbats av regn i våra program. Och läget är faktiskt så allvarligt att fyra av kvällens fem elitseriematcher är inställda. Men här i Mariestad så ska vi köra och vi ska titta på örnarna och skepparna. Och man kan fråga sig vad det här regnet innebär för dagens tävling med halka och vad det nu kan innebära. Vi ska försöka få tag på en av förarna och höra efter hur det kan gå att köra i det här vädret. Och här ser vi ryggtavlan på Jörgen Johansson, skepparna från Västervik. Jörgen, jag tänkte att vi ska prata lite grann om de förutsättningar som gäller idag. Det här är ju allt annat än vad vi är vana som tv-tittare att se vad det gäller Speedway. Ja, det är den tråkiga sidan av det. Hur den här banan nu, nu kör man på den här banan idag fast man på fyra andra banor har ställt in tävlingarna. Är den här banan bättre så att säga för regn eller? Ja, det sägs att den ska tåla mer regn än andra, men vi får se hur det blir. Det här ovetskapen om att inte riktigt vara klar över om man ska åka dagens match eller inte, det måste störa uppladdningen en del. Ja, det är svårt. Man får ju intala sig att det ska bli match och ladda efter det. Om man tittar på rent tekniskt vad det gäller att åka på det här, kommer banan bli mycket halare idag? Kommer vi få se vurper och kullkörningar? Hur fungerar en sån här bana egentligen? Ja, jag vet inte. De kommer väl att lägga på något material här nu då, så det, jag tror inte att det ska bli så mycket annorlunda än vanligt. Vet starterna till exempel, där är det oerhört viktigt att ha ett bra grepp i Speedway. Va? Och du sa förut att starterna eventuellt kan bli ett problem här. Ja, om det blir lite skitigt så är det viktigt att ha bra starter. Annars så är det svårt med sikten. Jag har tittat en del på de cyklar som har varit ute och tränat där. Och en sak som man ser direkt är att det kommer upp otroligt mycket smuts och ren lera på cyklarna här. Är det här någonting som kan påverka så att säga, den maskinella biten på cykeln? Är det lätt att få stopp på såna här saker? Ja, det kan vara. Det elektriska tål ju inte väta så bra så det kan vara lite bekymmer. Så idag är det kanske inte bara då körskicklighet utan lite grann tur med materialet också som kommer att avgöra. Ja, det är väl lite av varje. Okej, jag ser att du står och fryser här. Du ska få gå tillbaka till din uppvärmning. Och vi önskar dig och skepparna lycka till och vi ser fram emot en bra match här idag. Ja, tack så mycket. Vi får göra en ändring också när det gäller förare nummer 8. Vi får trycka. Ja, då börjar det på att dra ihop sig i det här regnvädret. Och till att börja med så ska jag väl rätta till ett fel som jag hade inledningsvis. Jag har en överdriven förmåga att överdriva, om man säger så, Nils-Olof. Och det innebär att jag sa att fem matcher utav fyra var på gång här. Det, alltså, det riktiga är att det är tre matcher inställda av dagens fyra matcher. Så är det. Och vad vi ser på bilden här nu, ut i vänsterkanten, det är alltså en bil som lägger på torrt material på banan för att öka förutsättningarna till att bli något bättre än vad de är. Vi kan väl börja, Nils-Olof, med att titta på serietabellen lite grann och vad som har hänt sedan förra gången. Ja, det är en intressant tabell. Kvällens match går ju mellan skepparna och hemmalaget Örnarna. Och som vi ser i den här tabellen så är det Bysarna som har kört tre matcher, det är alltså den första siffran i bild. Och man har en förarkvot på plus 24 och har alltså vunnit alla tre matcherna och har 6 poäng. Det är likadant som Indianerna från Kumla har 3 körda och 24 plus poäng på förarsidan och 6 lagpoäng. Skepparna som har börjat serien mycket, mycket starkt, de är nykomlingar i år i elitserien. De har också 3 körda matcher och 3 vunna matcher och 15 plus poäng på förarsidan. Och 4 är Smederna som kommer från Eskilstuna. 3 körda matcher, 4 förarpoäng i plus och 1 seger vilket gör 2 poäng. Det är det övre halvan av tabellen och här kommer de övriga lagen. Och då ser vi att Örnarna och Getingarna de har en uppskjuten match från första omgången att köra. De har alltså bara kört 2 matcher. Vetlanda är alltså 5 i tabellen, 3 körda matcher och 2 poäng. Örnarna, Getingarna och Rospiggarna har hittills kammat 0. Och det här ska bli intressant. Skepparna har ju enligt serien mycket, mycket starkt. Vann borta mot Vetlanda, fortsatte med 2 hemmamatcher och vinst i båda mot Rospiggarna och Smederna. Tyvärr är ju laget drabbat av några skador. Bland annat får vi inte se
Craig Boyce ikväll från Australien. Det som är intressant här också, det är ju det att Örnarna till exempel, trots att de visserligen har kört en match mindre, har hamnat så långt ner, och framförallt att Skepparna har inlett så starkt trots att man är nykomlingar. Och det ska bli intressant att se vad Skepparna kan åstadkomma här mot Örnarna idag. Ja, Örnarna är säkert revanschsugna. Vi såg ju från den första sändningen vi hade här i Nordic Channel när Örnarna mötte Bysarna att de hade en del otur med maskinstopp och sådär. Nu ska vi inte skylla hela inlaget på det, utan vi kan också säga att Bysarna gjorde en mycket, mycket strong insats. Sen har ju Örnarna varit i Kumla och match som också visad, där Kumla-laget vann med futtiga 2 poäng. Och det var ju en repris på fjolårets lag-SM-final. De blev ju 1-2 i fjol, Indianerna och Örnarna. Och här ser vi då hur funktionärerna försöker att få banan i bästa möjliga skick, och det ska de vara klara med om några minuter så vi kan ta och komma igång med det här. Under tiden så kan vi titta på laguppställningen här, och vi börjar då med Örnarna. Där har vi nummer 1, Kelvin Tatum. Nummer 2, Mikael Karlsson. Niklas Karlsson nummer 3. Och nummer 4, Thomas Olsson. Sen har vi Peter Karlsson, nummer 5, Rick Miller och Niklas Klingberg samt lillebror Johansson kör idag som reserver. Och lagledare som vanligt i Örnarna är Veine Ström. Och laguppställningen i Skepparna, Nils Olof. Skepparna är det första gången vi ser här i Nordic Channel, så de kan du ta och prata lite grann om här kanske. Ja, Skepparna som kommer från Västervik har ju fjolårets VM-trea Todd Wiltshire som nummer 1, Jörgen Hultgren nummer 2, Jörgen Johansson nummer 3 och Joakim Karlsson nummer 4. Joakim där, ett av de större löftena i svensk speedway. Och jag föregrip lite grann tidigare här, men nummer 5, Craig Boyce, får vi inte se i aktion ikväll. Han skadade sig i en tävling i England i söndags. Och där kommer han alltså att köra med något som heter Riders Replacement, eller ersättningsförare. Man får alltså ersätta Craig Boyce med annan förare i laget. 6 är Stefan Ekberg, 7 Mikael Olsson och 8 Jens Andersson. Och lagledare för Västervikslaget är Tommy Gustafsson. Då ska vi ta och se om vi får igång det första heatet denna regniga kväll i Mariestad. Och där väntar vi på vit förare i det här heatet, Todd Wiltshire, att han ska komma ut på banan. Och här står övriga 3 uppställda. Och vi kan väl också säga att i lottningen här om banorna så vann Skepparna den lottningen, men valde inte som brukligt att starta från bana 1 och 3, utan valde istället att starta ifrån bana 2 och 4. Och jag vet inte om det här kan vara någon form av taktik för att banan är annorlunda beskaffad idag, men vi får väl se om det var ett bra grepp ifrån Skepparna. Då är det strax dags för start, och vi tittar på förarna. Det är alltså Kelvin Tatum i röd och Todd Wiltshire vit, Mikael Karlsson blå och Jörgen Hultgren gul. Och det är alltså Kelvin Tatum och Mikael Karlsson för Örnarna, Todd Wiltshire och Jörgen Hultgren för Skepparna. Ja, jag vet inte om vi har tjatat kanske om det här, men om vi nu kan se, det blir väl ganska smutsigt, så är röd och blå huva alltid hemmalaget, alltså Örnarna, och vit och gul huva är bortalaget. Här har vi starten iväg, och det går lite långsammare än vanligt och verkar vara lite slidigt här. Ja, det var svårt starten för Todd Wiltshire. Det är Kelvin Tatum i röd huva som går upp i ledningen, och efter sig så har han Mikael Karlsson blå. Och här måste vi få lov att säga då att båda skepparna börjar komma ordentligt efter i starten, och det här går inte alls så fort som vi är vana att se. Nej, det blir säkert inget banrekordslaget här idag. Det tror jag törs utlova. Det är nog inga större risker för den. Men det är alltså en 5-1 för Örnarna i inledningshitet på gång. Ja, man måste beundra förarna. Det här är inte det mest lättåkta underlaget att köra speedway på. Det tror jag alla förstår. Det är nog lite såpalt på vissa ställen på banan. Men de kör ju riktigt fint. De kör fin par speedway, Mikael och Kelvin här.
lite isracing på sommardäck kanske. Ja, det är nästan snudd på det. Och där har vi målgång. Det är alltså en 5-1 för Örnarna i det inledande hitet. Och efter vad vi kunde se här allihopa så kommer det här att bli en något annorlunda tillställning. Men vinnare alltså Calvin Tatum som får 3 poäng. Mikael Karlsson 2 och Todd Wilcher 1 poäng. Och här ser vi då i heat nummer 4 gul förare Joakim Karlsson som hade stora problem att få fart på sin cykel här. Det är alltså så halt på banan så att kompressionen i cykeln är så hög så att bakhjulet låser sig och vägrar snurra runt. Kvar på motorn då inte går igång. Men nu har han fått fart på den maskinen. Och då ska vi ta och titta på vilka förare vi kommer att få se i heat nummer 2. Och det är alltså då Niklas Karlsson och Thomas Olsson för Örnarna. Och det är Jörgen Johansson som vi pratade med inledningsvis här och Joakim Karlsson ifrån Skepparna. Och då ska vi se om Jörgen Johansson om det kommer att gå som han trodde här inledningsvis. Men det återstår att se, här ser vi vit förare i bild och det är då denne Jörgen Johansson. Bredvid honom i röd huva så står då Niklas Karlsson som vi känner till vid det här laget. Vi har sett både honom och Örnarna i några program nu. Och nu är det dags att åka iväg. Ja, en bra start av Joakim Karlsson där i gul och Niklas Karlsson i rött. Det här hitet ser direkt ut att gå aningen snabbare. Det kanske var så att det här man hade lagt på banan här gjorde att det varit extra halt i första hitet. Men nu går det lite fortare i alla fall. Ja, och vi ska kanske göra en sak. Vi ska berömma motorklubben här i Mariestad och de har fått fram en så pass åkbar bana som det ändå är. För det har hållit på att regnat, om inte hårt så intensivt i alla fall hela dagen här. Det är Niklas Karlsson i täten före Joakim Karlsson. Och på tredje plats har vi en skepparförare, så det är 3-3 i heatet för närvarande. Det är Jörgen Johansson, vitförare, på tredje plats. Och man ser ju här att det är ju bra att ligga först ur renhållningsaspekt, så att säga. Självbevarelsedriften är nog bra att... Man ser vart man åker. Här smuckar glasögonen igen ganska snabbt om man får den där spruten som ni ser bakom bakhjulet. Och det blir röd, gul och vit förare och en 3-3, alltså Niklas Karlsson först över mållinjen. Och visst, jag vill då kanske också passa på att säga att i heat nummer 1 så var det inte Calvin Tatum som vann utan det var Mikael Karlsson som var lite grann före över mållinjen. Alltså Mikael Karlsson före Calvin Tatum i det första heatet och Niklas Karlsson plockar 3 poäng i det andra heatet. Då ska allting vara rätt. Och då var vi framme vid det tredje heatet och där så har vi då följande laguppställning. För Örnarna kör Peter Karlsson och Rick Miller och Trade Boys ersätts alltså under något som kallas för Riders Replacement och vi tror att det är nummer 2 Jörgen Hultgren som tar och går in och fyller hans plats. Och Stefan Ekberg är de som kör för Skepparna. Och där har vi blå förare då som är Rick Miller. En mycket duktig amerikan. Och nu är det inte långt kvar till start. Och idag kanske det tar lite extra lång tid att hitta bra spår. Eftersom det inte finns så väldigt gott om dem på det här underlaget. Där har vi starten iväg. Ska se vem det som går upp i ledningen. Ja, det är gul föran så kommer Peter Karlsson invändigt där i rött. Men det är faktiskt dubbelt Skepparna för närvarande. Alltså Jörgen Hultgren och Stefan Ekberg. Men Stefan Ekberg blir passerad där på insidan av Peter Karlsson. Och Rick Miller, amerikanen, låg sist. Han passerar där också gul förare Stefan Ekberg. Och vi ska se Peter, det är inte roligt av honom i bakhaserna. Eller i bakdäcket i det här fallet kanske. Peter är väl en av de svenska förarna som kan knipa innerspår bäst. Och han kommer säkert att göra allt för att nå Jörgen Hultgren.
Då kanske det är svårt att gå längre in än vad så att säga själva huvudspåret är uppkört, i och med att det kan vara risk för att det är halare där än i huvudspåret. Jörgen Hultgren såg vi ju första hitet här, och då blir kameran en nolla. Jag undrar om man inte har lite fördel av att ha varit ute och känt på banan här i några varv. Kan nog mycket väl vara så, och men det som förvånar vit, röd och blå. Det var ju Stefan Ekbergs kanonstart, och sen tappar han ända ner till sista plats. Men alltså Jörgen Hultgren vinnare i det tredje heatet. Då är det dags för heat nummer 4, och den kommer inte att köras på knattebanan som ser ganska vattnig och blöt ut för närvarande, utan den körs givetvis på den stora ovalen. Heat nummer 4 är alltså det första reservheatet, och där ser vi Niklas Klingberg och lillebror Johansson för Örnarna, och vi ser Mikael Olsson och Jens Andersson för Skepparna. Och då ska vi se hur utfallet blir för det. Nu tror jag att vi har tjatat så mycket om reservheat och så vidare, så det behöver vi inte ta upp något mer, utan vi kan väl bara konstatera att det här vanligtvis är ett mycket viktigt hit i matcherna. Där har vi starten iväg, och då ska vi se att det ser ut att vara blå förare. Som får en bra start, långt ut där, men han kommer alldeles för långt ut. Och det är vit förare. Mikael Olsson i täten. Mikael Olsson för Skepparna i täten. Sen har vi önförare på andra och tredje plats, Niklas Klingberg och lillebror Johansson, som har segat sig förbi från sin sista plats igen. Jag tänkte på lillebror Johansson som har varit med och åkt så många år här och är veteran i Örnarna. Han spelar hans rutin in, tror du, när ja, det här underlaget? Det gör det givetvis, men vi ser de här även lite mindre, hur ska vi kalla det, namnkunniga och yngre förarna. De behärskar det här mycket bra. Mikael Olsson, det är ju inte någon som har hållit på så det är jättelänge åkt. Men han gör ju det här jättefint. Och ja, vi berömde barnskötarna förut. Vi får också berömma förarna. Absolut. Det kan inte vara någon lätt sak att köra på ett sånt här underlag. Vit, röd och blå, och ett 3-3 hit. Alltså 3 poäng till Mikael Olsson, 2 till Niklas Klingberg och 1 poäng till lillebror Johansson. Som då alltså kom in sist i det här heatet. Och det här, det ska innebära då att vi efter 4 körda heat har ställningen 14 poäng till hemmalaget Örnarna och 10 poäng till gästande Skepparna. Och då har vi fått ut den sista föraren ur depån, och det är dags för heat nummer 5. Och där kommer vi att se Peter Karlsson och Rick Miller för Örnarna, och vi kommer att få se Jörgen Johansson och Joakim Karlsson för Skepparna. Det här är alltså sista man ut till starten, och det är Joakim Karlsson från Skepparna. Och det här är ju fantastiskt, Nils-Olof, att jag menar, regnet tilltar mer och mer här, men banan håller fortfarande bra, relativt bra i alla fall, och det finns en möjlighet här att arrangören har möjlighet att blåsa av matchen efter 6 hit om förutsättningarna blir alldeles för tokiga, men det tror jag inte alls är någon risk här, utan det ser jättebra ut det här, och det är verkligen en prestation av arrangören att ha banan så här. Där går starten iväg. Det är blå förare i täten. Och där har vi en vurpa in i sargen i starten. Ja, han körde aldrig kull, Peter Karlsson. Han stod på benen hela tiden. Han gled väl närmare om kull. Och det var väl, kan man säga, en direkt orsak det här underlaget. Han sladdade alltså för Peter, långt. Men hitet pågår. Domaren kör. Vi får se här. Vi skulle vilja ha in förarna. Det är Rick Miller som leder före Joakim Karlsson. Rick Miller får alltså ensam försvara önfärgerna i det här hitet. Joakim Karlsson på andra plats, och trea är alltså då Jörgen Johansson. Och Joakim jagar Rick Miller här och försöker, men det finns ju inte så många spår att åka i här för Joakim. Men han försöker att få bett på Rick. Men vi ser hur förarna åker. Man kan nästan se där banan är som mest uppkörd. Och det där är
lättast att köra nu. Ser ut som Rick Miner kommer att klara det här i mål trots att Jörgen Johansson, eller förlåt, Joakim Karlsson försöker att uppvakta flitigt där. Ja, det blir blå, gul och vit. Och det innebär alltså 3-3 i heatet och det innebär 17 poäng till Örnarna och 13 poäng till Skepparna. Och där ser man hur de tar hand om Peter Karlssons cykel. Vi kanske skulle ta och rida ut och sa att arrangören har möjlighet att blåsa av efter sex hit. Arrangören kan blåsa av när som helst egentligen. Det här med sex hit, det är alltså så att när tävlingen har pågått i sex hit så behöver man inte betala tillbaka entrébiljetter. Och därmed stämmer precis det jag sa. För det är väl ingen annan för som vill betala tillbaka entrébiljetterna. Nej. Då ska vi så, ta och se om vi kan gå vidare till hit nummer 6 så småningom. Då ser vi på väg fram till start i det sjätte hitet. Thomas Olsson för Örnarna i blå huva. Och hela hitet ser ut så här. Niklas Karlsson och Thomas Olsson alltså för Örnarna. Todd Wiltshire och Jörgen Hultgren för Skepparna. Och Jörgen Hultgren gjorde ju en bra prestation när han var ute förra gången här och det här kan bli ett spännande hit. Vi brukar vanligtvis prata om att vi har jämna matcher i poängställning och så vidare och här kan vi konstatera att vi har haft de senaste 4 hiten har varit oavgjorda. Och det är väl spännande och jämnt om något. Ja, och det är ju så vi har haft det i svensk speedway i år. Vi har haft många, många jämna matcher. Får se om det blir en upprepning av det idag. Och Ted Wiltshire där i vitt, han är säkert revanschsugen efter sitt första framträdande. Ska vi se om han lyckas ta starten här och han kommer iväg. Hyfsat bra i starten och går upp i ledning. Och det gör han tillsammans med den andra skeppanföraren som får släppa där direkt till Niklas Karlsson. Niklas Karlsson som går upp på andra plats istället. Det är alltså Niklas Karlsson efter Todd Wiltshire och på tredje plats så har vi då Jörgen Hultgren. Jörgen Hultgren om jag inte ser alldeles fel. Smutsen. Vi kan hänga ihop med att han har den vita huvan Todd Wiltshire som han tycker att det är förnämligt åt längst fram. Nu bara så, där ligger han i alla fall, men uppvaktad inte helt. Ja, Niklas får inte riktigt kontakt med Todd Wiltshire här och det som vi sa förra hitet är att det är inte så väldigt många ställen på att åka om här utan man får försöka välja ett säkert spår. Och men han är bra med, han är uppe och försöker i alla fall. Ja, då, Niklas försöker. Det är en kille som inte ger sig i första taget. Spåret är precis som du säger ganska smalt och det gick inte. Vit, röd och gul. Och 4-2 till bortalaget här och det jämnar ut ställningen. 19 för hemmalaget Örnarna och 17 för Skepparna från Västervik. Och Todd Wiltshire alltså vinnare av det här heatet. Det sjunde heatet ska vi titta på då och där ser vi Niklas Klingberg och lillebror Johansson. Och de kör mot Mikael Olsson och Jens Andersson. Ja, det här är som vi sa förut andra reservhit. Det första slutade 3-3 och då var det Mikael Olsson från Skepparna, alltså vit förare som drog längsta stråt. Han står näst längst in nu, Lillebror Johansson står på innerbanan. Och han får en bra start där igen, Mikael Olsson, men lillebror är med innanför. Men jag tror att det blir Mikael Olsson som drar längsta stråt här. Du är bra med på innerspår och där kommer lillebror, men jag undrar. Stöter han? Det här är ju tätaste hitet vi har sett idag. Och det är alltså oerhört svårt här med tanke på banans beskaffenhet och oss. Just möjligheten att inte kunna välja spår hur som helst utan de begränsningar som finns i det som är uppkört. Jag är imponerad här av vitförare Mikael Olsson från Skepparna som jag inte har sett mycket av även om jag har sett en del speedway i mina dagar. Men han åker mycket fint och vårdat. Det är också en sak som är viktig just med tanke på underlaget att inte ta i för mycket här för att då är det oerhört lätt att det går. Och här ser det ut att bli nytt 3-3 hit. Mikael Olsson ser ut att kunna hålla undan för lillebror Johansson på andra plats och Niklas Klingberg i rött som ligger trea. Så blir det i mål.
vit, blå och röd förare och ett nytt 3-3 hit och totalt 22 för örnarna och 20 för skepparna. Och det är alltså Mikael Olsson som vinner det här heatet. Efter det sjunde heatet som vart matchens femte 3-3 heat så ska vi gå in på det åttonde heatet. Där ser vi vit förare som då är Riders Replacement, Joakim Karlsson som alltså går in och ersätter Craig Boyce som inte kör i dagens match på grund av en skada. Och det gör att uppställningen i det här åttonde heatet ser ut som så att vi har Kelvin Tatum och Mikael Karlsson för örnarna. Vi har Stefan Ekberg och Joakim Karlsson för gästande skepparna. Och då ska vi se hur det här med Riders Replacement för Trade Boys. Det är klart, Trade Boys är givetvis en duktig förare, men det här kan väl också innebära att skepparna här har möjlighet att laborera lite grann med olika förare. Ja, man får ersätta Craig Boyce med en förare, men bara en gång varje gång med förarna. Så att jag tror nog att laget i sin helhet förlorar på det här. Och dessutom kan man bara göra det i Craig Boyce 3 ordinarie hit. Och han skulle ha kört ett nomineringshit där de bästa poängplockarna ska finnas. Och där har inte Craig Boyce någon möjlighet att komma idag. Så att totalt sett förlorar laget på att köra Raiders Replacement. Men det är bra att regeln finns. Ser vi att Kelvin Tatum